Claes är inte ens här. Vad håller ni på med? Kalle? Vi får bryta här. Claes är ju borta. Nej, Emily! Vi har ju gäster som sitter och väntar nu. Vi måste ju köra igång. Du får säga någonting. Just det. Ja, vi kan inte börja utan Claes. Det är han som spelar. Ska vi bara hitta på? Men vi kan ju inte vänta på han. Det fattar vi. Jo. Men hörni. Ska vi inte ta och sjunga lite Beyoncé så länge, va? Ja. Gud vad kul. Det är ett jättebra förslag, men jag tror vi gör någonting annat. Emily, kom tillbaka. Ja, kom. Vi gör något annat. Någonting utan piano, utan Claes. Jag har en idé. Kalle, ge mig en ton. Vilken som helst. Den blir bra. Tack. If we ever needed a touch of Claes, we sure do need him now. Oh, oh, we sure do need him now. Oh, Lord, we sure do need him now. Oh, if we ever needed a touch of Claes, we sure do need him now. We need him every day and every hour. We need him in the morning. The sun is shining bright. We need him when we're happy. Touch of Claes, we sure do need him now. We need him every day and every hour. Amen. Där är ni ju allihopa. Perfekt. Då, kära vänner, då kan vi äntligen sätta igång med våra Evert Taube-låtar. För det är nej, så Claes, Claes, så länge Claes, någon av oss kan Claes. Minnas. Så... Inga Evert Taube. Emma, kom. Hörrni, nu kan vi ju faktiskt köra lite Beyoncé, eller hur? Ja! Det är ett jättebra förslag, men blir det inget Taube så blir det ingen Beyoncé heller. Så är det. Känn nu då. If you like it, then I should have put a ring on it. Vem fan är Taube? Äsch! Bättre sent än aldrig, Claes. Du, vad säger du då? Ska vi kanske passa på att köra någonting bara du och jag? Okej. Okay. There's a lesson that I learned, boys, a long, long time ago. Like every girl who's working in the business we call show, it's a rule I live by, and baby, so should you. That if the show it must go on, the show girl goes on. I confess, and as the room gets harder,
will be wearing even less. All the doors are bolted, you might be here till dawn. You can't stop the show, girl. You can't stop the show, girl. You can't stop the show, girl, when the show girl must go on. Oh, so incredible. Love the way you roll straight up on your toe. Oh, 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 oh. You just made the show my sexy cameo. Now you're in the spotlight. Girl, if there's a ticket, I'd like to buy it. Wouldn't miss it for the world, 'cause no one can compare to you. You're more than just some dressing room excitement. You deserve an encore. Can you hear them screaming? Yeah, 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 showgirl. Don't know it, but you make me wanna scream your name. I see you standing at the showgirl, and you've got it made. Soon as the spotlight's on you tonight. Glas, mina damer och herrar! Ja, men hon försvann ju. Ja, Emily, ja. Hon stack. Och ni som hade det så mysigt. Ja. Eller dere som hade det så hyggeligt sammen, som vi säger hemma i Norge. Ja, det var bara mig. Okej. Okay. Ja, idag så. Greit. Ja, nu var det vi skulle snacka om uansett. Så det går fint. Vi skulle ju faktiskt presentera oss musikalsk för publikum här nå, ikke sant? Ja, ja, precis, Jörgen. Och till en början här så vill jag bara be om ursäkt till vår publik här, för att vår textning för närvarande är ur funktion. Men, Jörgen, du vill säkert sjunga en norsk visa, tänker jag. Nej. Men alltså, men vise, alltså. Och nu sitter du och tänker på Lade svinge. Jag ser det på dig, det kommer inte till att ske, så bara glöm det. Men jag har lust att göra något mer internationellt än som så. Och då har jag lust att synge lite jazz. Absolut. Mm. Så jag kan rota fram. We're talking away. I don't know what I'm to say. I'll say it anyway. Today's another day to find you. Shine away. I'll be coming for your love. Okay. Take on me. Take me on. So needless to say, I'm odds and ends, but I'll be stumbling away, slowly learning life is okay. And say after me, it's no better to be safe than sorry. Take on me, yeah. Why don't you take me on? 'Cause I'll be gone in a day or two. Yeah, yeah. Da do ba do ba bo ba bo da ba di ba do ba ya ya ya. Zavadu da vadu da vadu da. Take
take on me. Come on and take me on, 'cause I'll be gone in a day or two, in a day or two. Tack. Härligt, Jörgen. Det var ju fint det här. Något otippat, men väldigt snyggt måste jag säga. Ja, tusen tack. Det är väldigt norsk. Ja, det där med... oh, sån superfint, ja. Sån. Så går vi ner den vägen och så lite ner där för trappen och så lite däröver. Så kanske du finner på någon annat att göra. Så, Claes. Hör du? Ja, Sofia. Nu är det väl ändå dags för oss andra att få sjunga någonting, va? Ja, lite Beyoncé kanske då. Ja! Yes! Nu händer det. Nej. Nej, det gör det inte. Därför att nu körde vi en cool klassiker. Då måste vi fortsätta något lite mer tidlöst. Kan vi inte köra Beyoncé? Då får vi något annat förslag. Jag har inte riktigt någon. Emily körde ju någonting, men... Ja, nej, men vänta lite. Ja, det skulle vara kul att köra lite... lite Michael Jackson, kanske. Eller hur? Det var inte så svårt. Det är väl ett bra förslag? Ja, bra! Vi kör den här, tycker jag. Robert Lukian, mina damer och herrar. Och med de tonerna och orden så tackar vi här på scenen för oss för den här gången. Men vi är strax tillbaka med mer, så gå ingenstans och njut av... Nej, vänt nu lite. Vi har fortfarande inte fått gjort någonting, Claes. Ni har ju precis körat bakom Robert. Snälla Claes, kan du inte bara ge oss ett akord?
Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within, it's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside or turned into your own, all 'cause you won't listen. Listen, I got my loan at a crossroads. I'm not at home in my own home, and I try to say what's on my mind. You should have known. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I fall on the voice you gave. There is someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out for my dreams to be heard. They would not be pushed aside or worse into your own. Oh, 'cause you won't listen.